3430 eller 3255. Seren, purin papyrusen, en nästan 4000 år gammal egyptisk skrift, kan vi hitta följande problem. Ett tal adderat med, så ser vi att x är ett tal, adderat med sin fjärdedel, är lika med 15. Alltså ett tal adderat med sin fjärdedel blir 15. Så om vi, det här betyder, om vi förlängder här med 4, så är det 5. X, alltså 4 plus 1 är 5. 5 fjärdedelar x är lika med 15. Så vi multiplicerar det med 4. 4, så har vi 5x är lika med 60. Dividerar vi båda delen med x, med 5. Så x är lika med 1 och sen, det måste vara 12. Vi tar 12, adderar med en fjärdedel av 12. Är det 15 då? Är 12 adderar med 3? Ja, det är 15. Då är det.